Harry Potters första år på Hogwarts skola för häxkonster och trolldom var verkligen händelserikt. Tillsammans med sina vänner Ron Weasley och Hermione Granger lyckades Harry besegra Lord Voldemort, tidernas mäktigaste onda trollkar. Men nu är Harry tillbaka på Privet Drive nummer 4. Han sitter ofta inlåst på sitt rum och trots att han är en trollkar kan han inte komma ut, eftersom han inte får använda magi. Men så en kväll mot slutet av sommarlovet dök en husalf vid namn Dobby upp. Dobby varnade Harry för att inte återvända till Hogwarts. Harry Potter får inte fara tillbaka till Hogwarts! Om Harry Potter åker tillbaka är han i stor fara! Det är en komplott på gång, Harry Potter! En komplott för att få de förfärligaste sakerna att hända! Dobby försvann. Och kort därefter anlände Ron Weasley och hans bröder Fred och George i en flygande Ford Anglia för att rädda Harry från hans fängelse. Harry berättade för dem om Dobbys varning. Väldigt skumt. Jag antar att gamle Dobby skickades ut av någon som försökte vara rolig. Kan du komma på någon på skolan som inte gillar dig? Draco Malfoy. Till sist landade de i Rons hus, kråkboet. Vi har landat! Rons mamma, Molly Weasley, kom marscherande över gården och stannade framför dem. Hon såg inte glad ut. Tomma sängar! Inget meddelande! Bilen borta! Helt utom mig av oro! Det kändes som att det höll på i timmar och Mrs. Weasley var nästan hes när hon till sist vände sig till Harry. Jag är väldigt glad att se dig, Harry! Ronald Weasley, bad jag inte dig att hindra den där gengångaren från att föra sånt oväsen? Han slänger fortfarande rör på vindsgolvet. Det gör mig galen! Kom igen, Harry! Vi sticker! Och det gjorde de. Harry, välkommen hem till mig. Det är inte mycket att skryta med. Jag tycker att det är helt fantastiskt. Tack, Harry. Vi kallar det kråkboet. Kom igen, Harry. Om gengången har låst vindsdörren igen måste vi försöka hitta en annan väg in. Jag ser att pappa ställt några lådor i trädgården. Vi kan väl använda dem för att klättra upp på taket och in genom det öppna vindsfönstret. Eftersom du varit fast hos familjen Dursley så länge så kan du öva din stötförhäxning på lådorna. Kom ihåg att du måste trycka på kryssknappen för att kasta den. Försök att flytta de här lådorna med din stötförhäxning. Kom ihåg, tryck på kryssknappen för att kasta den. Ta den andra nu. Ronald Weasley, bad jag inte dig att hindra den där gengångaren från att föra sånt oväsen? Han slänger fortfarande rör på vindsgolvet. Det gör mig galen! Oj då, mamma är verkligen inte glad och jag tror att vi bör undvika henne. Vi klättrar upp på taket och hoppar in genom vindsfönstret. Titta på mig och gör som jag, Harry. Om du vill klättra upp på en låda så går du fram till den och trycker uppåt på riktningsknappen. Okej, din tur, Harry. Gå in i den lilla lådan för att klättra upp på den och spring över hålet för att autohoppa.
Okej, vi måste lugna gengången. Han bankar och slänger rör så att mamma blir helt vansinnig. Använd riktningsknappen för att flytta kistan. Försök att fånga 60 rör innan de landar på golvet och för en massa oväsen. Då så, Harry. Sätt igång! Honom ett tag. Tack för hjälpen med gengången. Åh, så tyst det blev. Nu vill jag att ni rensar ut tomtenissarna från trädgården. Leta reda på Mr. Weasley. Han är ute vid skjulet och grejar med sitt omagiska skräp. Okej, då letar vi reda på pappa. Pappa lämnar sitt skräp överallt. Det gör mamma galen. Försök att krossa tunnorna med en fulladdad stötförhäxning så att vi kommer igenom grinden. Men titta! Ginny är borta vid Puffinslandet. Du kan väl gå och prata lite med henne. Hon har varit lite blyg på sistone. Jag undrar varför. Jag ska se vad pappa hittar på. Hej Harry! Trevligt att träffas. Jag heter Ginny. Jag tittar bara på vårt puffskinn så att Fred och George inte använder dem som dunkar när vi spelar Quidditch. Led puffskinnet till buskarna så äter de upp dem och frilägger bönorna i alla smaker som du kan plocka upp. Bönorna kan du använda till att köpa kort med berömda häxor och trollkarlar från Fred och George på Hogwarts. Om du leder puffskinnet till buskar äter du upp dem och du kan hitta kort med berömda häxor och trollkarlar. När du får ett trollkarskort hamnar det i din foliomagi. Tryck på select-knappen. Då öppnas din foliomagi och du kan se vilka trollkarskort du har just då. Det finns två typer av kort med berömda häxor och trollkarlar. Silverkorten och grundarnas fyra speciella guldkort. Hej Harry, jag är Arthur Weasley. Jag undrar om du kan hjälpa mig att rensa ut tomtenissarna från trädgården. Den ligger på andra sidan grinden. Men du behöver handskarna för tomterensning om du ska kunna ta tomtenissarna.
Tyvärr har de försvunnit under allt det här skräpet. Använd Wingardium Leviosa-formen för att förtrolla och flytta varje skräpbit. Håll in kryss för att levitera varje skräpbit. Använd riktningsknappen för att flytta skräpet. Och tryck på triangel för att släppa det på stenarna så att det går sönder. Kan du förtrolla dem och släppa dem på stenarna, tack? Då kanske vi hittar handskarna. Jag vet att jag la dem här någonstans. Harry, det är precis som på förtrollningslektionen förra året. Bäst att du hittar handskarna för tomterensning. Vi kan inte rensa ut tomtenissarna utan dem. Lyft upp lådorna och släpp dem på stenarna nedanför. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Så ja, Harry, fortsätt. Wingardium Leviosa. Så ja, Harry, fortsätt. Wingardium Leviosa. Fint, Harry. Bra jobbat. Du har hittat handskarna för tomterensning. Här är de. Tack för att du hjälpte pappa, Harry. Nu lärde du dig att förtrolla saker också, och det får du säkert användning för. Ju snabbare vi rensar ut tomtenissarna från trädgården, desto snabbare får vi sova. Jag är helt slut. Medan han såg sig omkring stötte Harry på den blyga Ginny Weasley och hennes tama puffskinn. Senare, efter att ha använt Wingardium Leviosa för att ta sönder Arthur Weasleys omagiska skräp, hittade Harry de gömda handskarna för tomterensning. Nu måste Harry rensa ut alla tomtenissar från kråkboets trädgård. Dags att använda handskarna för tomterensning. Mamma vill att vi kastar tomtenissen över staketet och in på fältet bland pappas omagiska skräp. För att kasta en tomtenisse så måste du ta ordentlig sats. Tryck så fort du kan på fyrkantsknappen för att öka farten. När du kommer till staketet börjar du snurra på stället. Tryck på triangelknappen när du kastar tomtenissen. Du får poäng för längden om du träffar saker. Tryck på triangelknappen för att kasta. Det där är det längsta man kan kasta dem.
Toppen, Harry! Det var din högsta poäng hittills. Det var verkligen kul. Vill du spela igen? Hejsan! Är du sugen på en trollkarlsduell? En trollkarlsduell? Säg inte att du aldrig har varit med om en trollkarlsduell! Du har mycket kvar att lära, Harry. Är det ofarligt? Det är klart att det är säkert. Oftast i alla fall. Okej, det är enkelt att duellera. Allt du behöver göra är att försöka träffa din motståndare med en stötförhäxning. Och varje gång du träffar en motståndare kommer du ett steg närmare och avväpna honom. Och glöm inte att du kan kasta en fulladdad stötförhäxning genom att hålla ner kryssknappen och sen släppa upp den. Men var inte orolig, Harry. Fred kommer ta det lugnt den här gången. Okej, då startar duellen. På era platser? Duellera! Det är en riktig taktiker. Underbart arbete från Potters sida. Weasley får det tufft nu. Så ska det se ut. Bra, Harry. Du vann den första ronden. På era platser? Duellera! Duellen startar med att Fred snabbt hittar sin rytm. Härligt spelat av Potter! Han håller verkligen stånd! Så ska det se ut! Expelliarmus! Bra, Harry. Nu försöker vi igen. Men den här gången lägger vi till några bonusförhäxningar. Bra idé, Fred. Ser du den där TV:n? Ser du hur den glittrar? Det betyder att det finns en bonusförhäxning i den. Om du vill få bonusförhäxningen måste du få mig att träffa TV:n med en av mina förhäxningar. Då släpps en kula ut som du kan springa fram och plocka upp. Allting som glittrar som TV:n innehåller en bonusförhäxning, så håll utkik efter glittrande saker. Åh, det glömde jag nästan. Bonusförhäxningar kan bara kastas med cirkelknappen. Det är viktigt. Kom, så försöker vi. På era platser? Duellera! Se vad få! Det var skickligt av ynglingen! Det var jättebra gjort! Åh, det var snyggt! På era platser? Duellera!
dåligt spelat av Potter. Han kommer verkligen. Au! Expelliarmus! Ah! Wow! Vilken grej! Du är naturbegåvning, Harry! Vi måste hitta Ginny. Hon har gått iväg någonstans och hela familjen väntar på att få åka till Diagongränt för att köpa saker till skolan. Jag tittar här borta, Harry. Börja leta. Och visst ja, se upp för pappas skräp. Om du stöter på något av det så använd din stödförhäxning eller Wingardium Leviosa för att försvara dig. Om din hälsonivå börjar bli låg så kan en chokladgroda återställa din energi. Så håll utkik efter dem. Okej, då delar vi på oss. Jag går hitåt. Vi ses sen, Harry. Och lycka till. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa.